Du får börja, Johan. Johan Karlström heter jag, jobbar på, här på Riksantikvarieämbetet. Jag heter Lars Lundqvist och jobbar också på Riksantikvarieämbetet. Ja, vad är Kobra? Du vet väl kanske bättre än jag? Det är ju Riksantikvarieämbetets blogg. Som sagt, fyller 12 år idag. Bloggen hade ju funnits då i nästan 7, 8, 9 år eller något sånt där. Och var väl kanske något som mestadels folk i PR-branschen, gissar jag. Folk som var tidigare med webb, jobbade med webben. Däremot inom offentlig verksamhet så var bloggar, fanns i princip inte. Alltså det här, det låter ju som 1800-talet, men det är bara 12 år sedan. Och då var ju liksom inte, Facebook hade ju liksom inte, hade precis liksom tagit fart. YouTube var väl liksom, hade väl precis kommit typ i de här faggorna. Och mig veteligt så fanns det ingen myndighetsblogg. Det fanns liksom typ GD-brev, men inte en blogg på det sättet att man kunde kommentera. Jag heter Jeanette Agnerud och jag jobbade som kommunikatör på Riksantikvarieämbetet mellan 2004 och 2008. Riksantikvarieämbetet hade då, 2007, jobbat med öppenhetsfrågor på lite olika plan och på lite olika sätt. Och vi gjorde ju våran omvärldsbevakning och såg att man kunde hitta andra format för att dela med sig information och innehåll kring vad myndighet sysslar med. Och då inte bara i formen av helt färdiga resultat utan även beskriva lite processer och kunna kommentera händelser i samhället och så. Så ett lite snabbare publiceringsformat som ligger nära liksom den eller de personerna som jobbar med frågorna också. Jag letar i mitt minne och det handlade väl om att dels att bloggfenomenet var på uppgång under den här perioden. Det fanns ett behov av att liksom ha en plats som inte var pressmeddelanden till exempel eller forskningsrapporter där man kunde testa tankar. Det var ju också ett led i det här att liksom kunna bjuda in människor att kommentera, att bidra med egna erfarenheter. Ja, Johan. Nej, men det var en del diskussioner. Dels handlade det om att låta kollegorna publicera sig liksom utan ett filter emellan. Det fanns ingen som satt och kvalitetssäkrade det som skrevs. Man skulle vara tydlig ifall det var personliga åsikter man uttryckte eller hypoteser eller sånt som liksom inte var färdigprocessat eller vad man ska säga. Det fanns farhågor om att det skulle dyka upp både det ena och det andra, men så här mer i backspegeln så kan vi konstatera att det var väldigt lite sånt som faktiskt kom fram. Det var väl en av poängen att vi inte skulle tycka så mycket om innehåll. Nej. Utan var ha ganska högt i tak, och det var väl förankrat på myndigheten ända upp till ledningen också. Men den stora frågan var ju det här med hjälp, kan folk, vem som helst gå in och kommentera? Och det var väl en av de där frågorna som vi fick ta en vända kring i juridiken med då. Men det fanns ju liksom förutsättningar att lösa det också. Målet med bloggen var att med en mer personligt tilltal beskriva vad Riksantikvarieämbetet håller på med. Och möjliggöra för människor ute i samhället som hade någon sorts relation till myndighetens verksamhet kunna kommentera eller ha synpunkter eller så, att öppna upp myndigheten och göra mer modern kanske. Hela själva utvecklingen var ju väldigt snabb. Vi la den på ett externt webbhotell med en egen domänadress för att skilja den ifrån liksom, ra.se som är vår webbplats. Och det var jag som satte upp den själv på någon vecka sådär. Dels var ju med att det var ganska mycket som pågick och det var Gotlands flytt på gång och sådana saker, så var våra IT- och systemutvecklare väldigt hårt ansatta. Så att det här var ju ett sätt att kunna testa det här i väldigt liten skala och se hur det fungerade utan att det kostade någonting egentligen annat än vår arbetstid och 200 kronor i månaden för webbhotellet. Det är väl inget under av välformulerad intellektuell debatt, det är väl synd att säga. Det handlade om
att vi hade väldigt mycket frågor. Jag hade väl helt enkelt varit på lite för många konferenser där varenda så här, seminarierubrik ackompanjerades av frågetecken och allting var ställt som frågor. Och jag tänkte att de där frågetecknen gör någonting med oss och vårt arbete när vi inte vågar sätta utropstecken efter dem istället. Och det var det jag skrev om. Det var naturligtvis också ett sätt att försöka få folk att kommentera och försöka vara lite så här provocerande. Vem är jag? Jag heter Magnus Källström och jag jobbar på Runverket här på Riksantikvarieämbetet. Ja, det gör jag. För att det handlade nämligen om ett fynd som jag faktiskt gjorde i Gotlands museums då digitala katalog som låg på nätet. Och där jag sökte och fick syn på att de verkade ha en runristad ring som ingen någonsin hade sett. Man bara visste att den en gång hade funnits. Och då tog jag kontakt med dem och frågade om man kunde få titta i den där katalogen. Och då fick jag en kopia av den och då visade det sig att där fanns ju själva runinskriften också återgiven. Så att då kunde jag ju tolka den också. Så att mitt första K-blogginlägg blev om den där runringen ifrån Västskinden. Nej, de gjorde ju inte det. Det gjorde de verkligen inte. Och det som skrevs var ju liksom, det var ju kul. Alltså man fick en helt annan liksom kontakt. Så är det ju. Jo då, det kommer lite blandat. Ibland så blir det inte ett dugg. Ibland så är det en hel del som kommer in med förslag på vad det kan stå istället till exempel. Eller små rättelser och... Så att det är ganska kul att folk hör av sig. Ja, att jag ska säga en effekt var att den dåvarande regeringen tyckte vi var den modernaste myndigheten under några år där. Det hade vi inte direkt räknat med. Så det var väldigt mycket halabaloo kring Riksantikvarieämbetet minsann är öppen och modern myndighet och har bloggar och delar ut bilder på Flickr Commons och håller på med såna här saker som alla offentliga verksamheter borde göra. Det gjorde någonting med oss att få formulera oss på ett lite annorlunda sätt, tänker jag. Och det tycker jag märks väldigt mycket nu när jag tittar på Riksantikvarieämbetets kommunikation lite senare och lite från på avstånd. Det var någonting som började där i tonalitet på något sätt. Mm. Personligt tilltal, inte krångla till, kunna visa att man är lite osäker och befinner sig någonstans i någon process då? Jo, det är att man kan vara snabb. Att man snabbt kan komma ut med nyheter också. Att man snabbt faktiskt kan föra ut forskningsresultat i visserligen preliminär form. Så att det ser jag som den jättestora fördelen. Och sen också att man verkar nå ganska många genom att det sen delas på olika sätt. Jag tror vi argumenterar mycket kring att vi vill ha det här lite snabbare flödet av information och sen att det gärna fick vara lite mer uttrycka mer engagemang eller passion och sådana saker. Alltså att rent språkligt och attitydmässigt ändå lyfta fram vad myndigheten gör och vad som är intressant och viktigt för människor som är svårare att göra i en ren myndighetstext då. Jag tror den här runstenen som hittades i Bogesund ute i Östra Ryd för några år sedan blev det väl ganska mycket uppmärksamhet kring. Nej, jag kan inte säga att jag har något favoritinlägg. Jo, ett som jag kommer ihåg som vi hade funderingar kring, det var det första inlägget som lite grann ifrågasatte politiken. Och det gäller byggandet av motorvägar, hur hållbart är det över tid? Jag tycker mest att det var verkligen mixen av dels, det kunde ju bli ganska så här, IT-tekniskt nördigt och det kunde bli helt så här, humanistiskt nördigt det var nog mixen tror jag som var. Det är den jag kommer ihåg faktiskt, att det kunde verkligen vara både och. Det är så mycket jag skulle kunna tänka mig att göra annorlunda nu, men man kan ju inte bärsta sig själv heller för saker som man vet nu men inte visste då liksom. Så här i efterhand, det är lätt att sitta och vara efterklok sådär, men det känns ändå att på det sättet så var vi ju rätt ute.
Kamrat, nej. Jag tittar i pappren här nu och det står kulturmiljöblogg. Mm. Så sexigt var det. Det var klatschigt.